När man skriver om terrorism och terror, när man skriver någonting som är obehagligt helt enkelt tror jag, så är ju det naturligtvis ett sätt för mig att försöka förstå. Och då försöker man förstå personerna som gör det här och man försöker förstå hur såna här saker kan hända. Det där finns det någonting intressant i att utforska. Men jag kände mig väldigt nöjd med titeln när jag skulle börja skriva den här boken, Stockholm Odenplan. Därför att om man kombinerar idén om att det här handlar om terror med titeln Stockholm Odenplan, som är namnet på den nya pendeltågstationen i Stockholm, då känner jag att redan där tycker jag att jag fångar läsaren. Och åtminstone tycker jag att det blir jätteobehagligt utan att ha läst en rad av själva storyn. En del i varför vi blir så kittlade av att konsumera och läsa om spännande eller skräckfyllda saker kan vara att man faktiskt har sett i forskning att när vi blir väldigt rädda under tiden som vi läser läskiga saker så aktiveras både det center som styr rädsla men också det center som styr lust. Och det intressanta med läsning och böcker det är väl att det skapas på så många olika sätt. Det kan ju vara en ren sån här vem har gjort det spänning. Man vill veta till slut. Men sen kan det ju också vara den typen av känslomässig spänning där det finns en stämning i mellan två individer som gör att man måste liksom läsa vidare. Man vill få veta liksom, hur ska det här landa, vad händer mellan dem och så där. Det är helt avgörande att man vill få folk att liksom ta upp en av de där pusselbitarna, titta på den från olika håll och tänka, var ska den här ligga? Det här är ju en berättelse som utspelar sig nu, här. Och därför så ska den ju vara, den ska ju kännas som den är liksom, som det faktiskt har hänt.